Danny Ertz, VD Tack. På Internetstiftelsen. Det är skönt att vara här. Jag hade precis en presentation i stora salen A1. Då känner man sig väldigt lite när man står på stora podium och man ser nästan inte vem som sitter där framför dig. Och det är svinkallt. Så det är väldigt skönt att komma hit. För här är det varmt och skönt. Jag har 15 minuter. Jag tänkte prata lite mer om Sambi. Är det någon som vet vad Sambi står för överhuvudtaget? Ja. Okej. Ja, det börjar med samverkan för behörighet, identitet inom hälsa, vård, omsorg. Och det är det som man glömmer ibland. Det börjar med samverkan, att vi skulle tillsammans göra något. Lite historik, hur kom det till? Varför står jag här? Det började, och det var en jättefin bild som ni visade med nationell IT-strategi 2005 tror jag, och sen var det nationell e-hälsa 2010 om jag kommer ihåg rätt, och sen blev det vision 2025 2016-2017. Så nu känner jag mig som en dinosaurie, för vi går tillbaka till den delen som var kring 2010. Då var det en strategi och en vision som var då nationell e-hälsa. Och under den perioden så fanns det också något som heter e-delegationer. Det fanns något som heter CEHIS. Och CEHIS fick ganska mycket pengar per år. Jag kollade 300 miljoner kronor per år för att stimulera och komma med olika initiativ för att verkställa den e-hälsans strategi som fanns då 2010. Och en av de saker som man tittade på då, det finns någonting som heter principer för digital samverkan som e-delegationer skrev. Och då var det väldigt mycket prat om samverkan, digital samverkan genom federationer. Och i den vevan började då i Apotekens Service AB och Ulva som sitter där börjar prata med CIS SKL om hur man kunde göra ett sånt samarbete. Och ett samarbete i identitetsfederationer. Och då blev vi inbjuden som stiftelse att hjälpa till. För vi hade redan kommit igång med federationer. Skolfederation var redan igång. Så vi kom med i de diskussionerna om samverkan och skulle framförallt ta hand om det praktiska, den tekniska standarden och operatörsrollen. Så började vi, och så kom stiftelsen med i samverkansinitiativet som då kallades för Sambi, eller fortfarande kallas för Sambi. Och vad är Sambi? Det är också någonting som jag ibland får som fråga. Vad är det för monster? För alla pratar om Sambi. Men Sambi är en kombination av massa olika saker. Sambi är en operatör, en federationsoperatör. Men det är också en översikt av tekniska standarder. Hur vi ska jobba och överföra data. Sambi är också ett tillitsramverk. Ett underlag som vi har kommit överens om där vi ska förhålla oss till så att vi kan lita på varandra. Och Sambi är också en granskningsorganisation. Någon som kollar om de faktiskt lever upp till tillitsramverket. Och Sambi är också en utbildningsorganisation. Och Sambi är en mötesplats och en predikant. Och en annan sak som är spännande med Sambi är den översikt av att det finns olika arbetsgrupper som pratar med varandra för att förbättra standarder, tillitsramverk, tekniska plattformar. Och det finns också en styrgrupp som då och då träffas en gång varannan månad som diskuterar policyförändringar. Eller till exempel som vi gjorde relativt nyligen, att vi sa att vi ska ha en ombudsroll. Eller ändring i avtal. Eller prissättning.
Så Zambia är väldigt mycket olika saker. Zambia är från början tänkt som ett oberoende plattform där olika organisationer kan möta varandra om hur man lyfter en sektor på bästa sätt. Och hur man lyfter informationssäkerhetsarbete och tillit till varandra på bästa sätt. Det är Zambi. Det är ganska ambitiös. Men i början stod ordet samverkan. Det måste man komma ihåg. Allt bygger på samverkan. Och vad händer nu med Zambi och hur har internetstiftelse kommit in i den? Så vi sa att vi skulle vara en operatör. Vi skulle vara den tekniska delen. Och nu kommer en liten storytelling vad som har hänt. För branschen har varit otroligt smart. Som jag kommer att berätta. Ni alla har varit otroligt smarta. För ni har lyckats förmå stiftelse att investera 50 miljoner under 6 år. Utan ni har behövt lägga allt för mycket pengar på det. Men när vi började med Zambi så var det då Apotekens servicearbete, det var CHIS, SKL. Och de hade en ambition att bygga ett gemensamt bolag. Det fanns diskussioner där Zambi skulle ägas av någonting som var SKL och Apotekens servicearbete gemensamt. Och vi skulle vara operatören. Den delen blev aldrig gjort. För Apotekens servicearbete hamnade i en diskussion om att de skulle bli en myndighet därefter. Och precis när de kom på fötterna igen så skulle de flytta till Kalmar. Och CIS försvann och Inera kom till och SKL kom in. Per Mosseby satt i styrgruppen och han försvann igen. Så under alla år har jag sett som ensam i styrgruppen hela tiden ett kommande och ett gående av massor med personer från olika organisationer som kallar sig hela tiden någonting nytt. Och varje gång när man känner att nu är de varma i kläderna, nu kan de ta över vår roll, då försvann de igen. Och under 5 år har stiftelsen mer och mer tagit på sig ansvar av att driva arbetet vidare. Apotekens servicearbete skulle vara ansvarig för säkerhetsdelen, tillitsramverket. Det är någonting som vi tillfället dog över när det var så mycket instabilitet. SKL skulle stå för marknadsföring och utbildning och driva hemsidan. Och när de inte gjorde det för att det fanns en omorganisation så gjorde stiftelsen det tillfälligt. Sen försvann ordförande i styrgruppen för Zambi. Då tog jag över det tillfälligt. I väntan på en ny person från e-hälsomyndigheten. Och under alla år har vi fortsatt med att driva Zambi vidare. Och tagit på oss egentligen mer och mer område. För att man vill gärna komma fram till någonting. Man vill inte vänta för att det finns en omorganisation hos SKL eller att Inera och SKL slås ihop eller att e-hälsomyndigheten flyttar till Kalmar eller vad annat som är det tiden händer i sektorn. Men i slutändan ser det ut som om stiftelse är Zambi. Det var inte meningen. Det är inte heller det som vi vill ha. Så nu vill vi gärna att om e-hälsomyndigheten har flyttat färdigt och har blivit varm i kläderna får de jättegärna kliva in. Så varje styrgruppsmöte som vi har i Zambi även är ni redo för att ta över ordförandeskapet. För så var det för 5 år sedan. Och vi väntar fortfarande tills SKL kommer tillbaka till styrgruppsmöte. Varför? För att SKL och Inera skulle tillsammans sitta i styrgruppsmöte. Men nu sitter Inera i styrgruppen med SKL. Vi kommer inte ihåg längre att de var med i initiativet. Så vi var tvungna att visa upp gamla protokoll för att säga att det var faktiskt ni som började med det här. Som är intressant. Så vi har nu en situation att Zambi finns. Har funnits i 5 år. Den är upp på banan.
Det finns erfarna personer som bemannar en kundtjänst som tar emot avtal, som kan göra granskningar, som sitter i styrgrupper, arbetsgrupper, som driver ett register, registry, som ger utbildningar. Och all detta har stiftelsen betalat senaste åren. Så egentligen har ni varit väldigt smarta, tycker jag. Men nu ser vi gärna att man slutför den gamla diskussionen. För det fanns två saker som man skulle lösa. Det ena, vem som ska äga Sambi. Det får jättegärna SKL, Inera och CS finns, tror jag inte. E-hälsomyndigheten diskuterar färdigt. Och sen fanns en fråga om vem ska betala det här? Vad ska det kosta? Från början var diskussionerna, hur mycket tror vi att det här kommer att kosta? Vi beräknade det och sen gjorde vi en avgiftsmodell baserad på det. Och beslutet togs tillsammans med SKL och E-hälsomyndigheten eller Apotekens Service AB. Och den var helt baserad på hur många vi trodde skulle bli kund. Vi kallade det medlem för att vi tyckte det lät lite mjukare istället för kund. Och medlem skulle visa att vi har ett samarbete. Men egentligen är det en kundförhållande. Men även där, att det kan man lätt ändra på det. Och när vi vet att det kommer mycket fler organisationer in i Sambi, så kan man titta på avgiftsmodellen en gång till. Men just nu har vi en situation att allt är egentligen färdigt. Och det är ett resultat av den visionen som startades 2010. Och det är det fina egentligen, att man bygger vidare på någonting som redan igångsatt för 5-6 år sedan. Så vi behöver inte uppfinna en ny vision. Vi behöver inte uppfinna ett nytt samarbete. För samarbete har funnits och är igång. Vi behöver bara lösa de små sakerna som är kostnader och ägande. Och det är inte så svårt. Vi behöver inte äga det. Hitta bara en bra lösning så att vi kan lämna över det. Det var mina 15 minuter. Tack så mycket, Danny. Jag ska se om vi har någon fråga. Ja, jag tycker du beskrev det väldigt bra, Danny. Investeringarna är ju också gjorda, så de kostnader som är kvar är ju driftskostnaderna. Jag tänkte liksom peka på det. Ja. Och det var ju Åker Rosander på den tiden på SKLC som jag diskuterade mycket med. Och jag tycker ändå, jag sa tidigare när du inte var här, tror jag, att jag tycker SKL går hem och skäms. Det är 7 år sedan vi började och det är ett fantastiskt samarbete. Och det gäller bara att gå in och engagera sig ytterligare för att det ska kunna bli ännu bättre. Men jag vet att infrastrukturförändringar tar tid. Men i det här fallet så sitter vi ju faktiskt på dem själva. För lösningen är klar, det fungerar i praktiken. Och du har inte sagt någonting om skolfederationen, men där är ju väldigt, väldigt många redan ombord. Som är en parallell. Den här organisationen är ju kanske färre intressenter, men när man nu har fattat beslut inom E-hälsomyndigheten, och det sa ju faktiskt vi redan på den tiden när vi började, då kommer alla som vill ta del av e-recept att ansluta sig, och det kommer bli den bästa säkerhetsimplementeringen vi kan hitta. Så jag säger bara, jobba på. Säkerställ att vi jobbar med det som redan, att ta vara på det som redan är gjort, så vi inte behöver investera 50 nya miljoner för att få till någonting annat som kommer att se likadant ut. För det är infrastruktur, det är inte produkt och det är inte leverantörsbundet. Tack. Är det någon mer som vill fråga eller säga någonting? Då ska du få choklad av dig själv. Tack. Varsågod. En applåd till.